Trädgårdssaxan alltså, anförs av Erling Fredriksson. Erling Fredriksson från Max Rogers orkester i Norrköping. Ja, med Johnny Lindé. Just det. Och du har ringt ihop lite polare här i år också. Det har blivit en liten tradition det här. Ja, det har det faktiskt blivit. Det är så att jag tänkte att Ingmar skulle kunna vara med en gång. Och sen ringde jag till Tony och killarna ställde upp som vanligt. Ja, det var kul att se. Tony sa han. Tony Eriksson, gamla vikingen. Ja. Hej. Hej Tony. Var är mamma? Hej mamma. Har du också blivit sån där? Ja. Ja. Det är Erik som har lärt mig det. Ja, det var inte fint. Man ska vinka. Ja. Tony, du kör ju lite solist nu. Har jag förmärkt? Ja. Ja. Det kan man säga. Det var heltäckande. Ja, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Men sen var du och mötte vikingakamraterna häromdagen också, läste jag tidningen. Ja. I Danmark. Vi håller faktiskt på att tafsa lite på en ny CD. Ja. Och det... Några låtar har vi, men det fattas några stycken än. Tafsa, är det blir bara? Ja. Inga nya parkkör? Nej. Nej. Tafsa blir det för vikingarna, då vet ni det, alla som undrar. Ingemar Nordström. Mm. Hej. Det var länge sedan minsann som vi såg där. Ja, du kanske inte går så ofta i kyrkan, så det kanske läser. Fick man. Ja, men om du gör det så träffas vi där. Du är välkommen. Du åker runt i kyrkor och konsulterar? Ja, det gör jag. Tillsammans med en dragspelare som heter Ingemar Hedberg. Harry Brandelius gamle ackompanjatör. Mm. Och sen så åker Lena Eriksson och Bert Månsson. Och jag med Jan Arvid Hellströms och Bert Månssons Människan och skapelsen. Det här är musik som skiljer sig mycket från den dansmusik som du spelade förr. Ja visst, det är en helt annan genre. Men det är ju underbart att få vara med om detta också. Ja. Hur många år sedan var det nu som du slutade med din orkester? Den 19 december 1991. Så att det hösten blev det alltså sex år senare. Och du har hittat en ny form för ditt musicerande, för att sluta spela gör du inte? Nej, det gör jag inte. Så länge tänderna sitter där de ska så fortsätter. Och det är jätteskönt att spela lite Wilhelm Pettersson Berg och lite Mozart. Det förstår jag. Och sen är det kul det här också. Härligt, Ingmar. Per-Ove Stålknapp. Ja. Knappen kallad. Jajamensan. Hej. Ja, du rörde ju om i grytan här. Det går ordentligt. Det är sånt du håller på med. Ja, jag sprang omkring lite här så faktiskt så skorna sprack här faktiskt. Ja, det blir en lång natt här. Kommer du sova en natt? Nej, jag ska vidare till Finspång och spela lite. Det var så det var med dig idag. Ja, du körde hårt igår. Mikael Trense. Hej. Också från Max Rogers orkester. Nej, det stämmer. Det stämmer. Du har det tyngsta instrumentet. Visa upp där, får vi kolla. Störst. Detta är en... Barytonsaxofon är det här. Varför måste man vara så krånglig? Den är så stor och... Ja, det får du fråga Adolf Sax. Han som gjorde den? Ja. Ja, just det. Jaha, här har ni trädgårdssaxarna.